Hallå, Harald Svart. Jag har lavat massa filmer och nu har jag nettopp lagat en film som heter Lange flate baller 3. Här står jag med en äkta Edgar Arsen caps. Nu måste dere komma ner på kino för nu är det gott att kunna le lite efter så mycket pandemi och eländighet och sitta hemma i stua. Så det som är grejen med Lange flate baller 3 är att hvis du är sån som tänker att nej, jag vet vad, jag väntar den kommer på TV, så måste du vänta länge för att vi har nämligen bestämt att den ska gå länge på kino. Det är nämligen så som vi som lager filmen kan bestämma själv. Och nu ska den gå länge på kino. Så hvis du har lyst att se Lange flate baller 3 och sitta och le samma andra folk, så må du komma där på kino nu. Och hvis du skriver i kommentarfältet under här som vem du har lyst att ta med dig, så blir du med i träckningen och så kan du vinna en sån ultrafet Edgar Arsen caps som kommer i 4 olika färger. Så då hoppas jag vi ses då och så prekas vi som det heter.